I säsongspremiären av Skavlan berättar konstnären Lars Lerin och maken Manuel Junior Marquez att de är tvåbarnsföräldrar. Paret ska nämligen hämta lilla Gabriel i Brasilien som är 1 år och 3 månader gammal. Bror av Rafael? Ja, den är hans bror. Och det blir som dubbel glädje hemma. Du säger min andra barn, du är ju den biologiska pappan, men ändå ja, det... Lars har ju också en roll här. Ja, alltså, du vet, för mig kan det lika gärna komma med storken, för att jag har ingen aning. Har du något du skulle ha sagt här? Eller? Inte så mycket faktiskt. Utan jag tackar och tar emot ungefär. Det måste jag säga, fast det är klart att jag hade ju aldrig räknat med det faktiskt från början. Att varken, nej, det är en väldig överraskning.